Det finns legender. Länge sedan fanns det faktiskt en tävling som är så legendariska. Mellan slider och flåklypa. Att man aldrig hört talas om dem. Ostloppet. Ostloppet? Tänk att något som jag aldrig hört talas om kan vara så läskigt. God morgon, flåklypa! Och slider. Flåklypa är ett gäng veklingar. Slider är bäst. Nej, flåklypa! Jag utmanar dig på ett nytt ostlopp. Efter 68 år ska det avgöras vilka som är bäst. Slidre ska ta med Emanuel Desperado. Usch, den enda personen i världen som registrerats på Richterskalan. Om du vinner får du mitt mejeri i Slidre. Om jag vinner får jag det du kallar fälgen industrier. Färdiga! Du kan inte skriva under det där, Solan. Tänk om vi förlorar huset då. Gå! Solan! Nej då, det var en dålig start. Vad i hela världen ska du med Rigodos hus till? Jag ska jämna både huset och verkstaden med marken. För utan Rigodos uppfinningar har flåklypa inte en chans. Och då besliter det bäst. Det här kan inte gå fel! Och vilken dramatik! Vi måste hitta flåklypalagets svagaste punkt. Vi kan knalla baklänges och ändå vinna det. Skynda dig, Ludvig! Nu måste vi rädda hus och hem. Bägge delarna. Redo? Jag har aldrig varit mer redo. Jag har aldrig varit mindre redo. Vi kommer stå överst på prispallen. Överst? Jag hoppas att prispallen inte är för hög. Solan och Ludvig, härifrån till Flåklypa, kommer snart på bio. Under tiden en gammal klassiker, Pausfiskarna.